Hej, jag tänkte ge exempel på hur man gör en artikelpresentation. Och då tänker jag berätta först hur jag gjorde. Och då läste jag en lokal nyhet i Vi i Vasastan. Här står det tidningens namn och vilket datum det var. Och artikeln hette Boom för krögarna när vi äter mer ute. Och vad som är viktigt är om man har lite speciella ord som kanske inte alla känner till, att man kanske förklarar dem först. Och mina ord här i den här artikeln, det var boom som betyder en kraftig ökning, nästan som en explosion. Och krögare som betyder en som person som driver en restaurang. Och omsättning, alltså hur mycket pengar man omsätter, hur mycket man drar in. Och hur mycket man måste betala ut. Och omsättning, då går man ju med en vinst om den ökar. Sen strök jag under det som jag tyckte var viktigt i artikeln med en penna. Och det som jag har strukit under, det har jag skrivit här på ett separat papper som punkter. För det är bara det som jag har med mig när jag ska berätta för de som lyssnar. Inte artikeln, jag kan inte sitta och läsa. Och den här uppgiften är ju att berätta om en lokal nyhet och sen kunna ställa en fråga som gör att det blir ett samtal kring den här nyheten. Om jag ska berätta utifrån mina stödord så låter det så här. Statistiska centralbyrån, SCB, de har tagit reda på hur det går för restaurangerna i Stockholm. Och restaurangernas omsättning ökade med 5,5% från november 2017 har man räknat. Sen så har man tittat på snabbmatsrestauranger och de har ökat ännu mer, 7,1%. En tjej i den här artikeln, hon heter Sofie Mejard. Hon öppnade för 2,5 år sedan sitt café. Sofies café. Och hon har märkt en ökad omsättning och det har gått så bra så att hon har kunnat börja med hemleverans till och med och har fått alkoholtillstånd. Så hon har gått ifrån ett café där hon har serverat mest bakverk till brasserie som är en liten restaurang. Och hon planerar att utöka menyn och ha mer saker på menyn. En annan kaféägare, Roland Korsinski, han öppnade sitt café Zeppelin på Kungsholmen 2015. Och då hade han från början i genomsnitt, inte varje dag, utan i genomsnitt 2 lunchgäster. Och det har ökat till 50-60 per dag. Så det är en enorm ökning. Och det beror på att det är många poliser som äter lunch där eftersom han har sitt café nära polishuset. Och han tycker att gatan har blivit mer levande och att han därför har och att det beror på att han har utökat verksamheten. Nästa projekt som Roland Korsinski har, det är ett bygg själv-projekt. Han ska sälja olika delar till maträtter, ungefär som IKEA, så att man sätter ihop delarna själv till en hel rätt och en hel meny. Ja, jag tyckte det var intressant att se att det går så bra för många små restauranger och att folk äter så ute så ofta nu för tiden. Och då undrar jag, varför vill folk gå ut och äta ibland? Och du själv, brukar du gå ut och äta ibland? Har du märkt att det är mycket folk på restaurangerna? Tack!